Home TV. Då ska vi se. God dagens. God dag, god kväll, god eftermiddag. Tack så lite RPG. Och dags att fortsätta med lite Princess Minerva. Ett fint intro på detta i alla fall. Det är inte så vanligt att man i Super Nintendo-spel ser så här stora liksom, animationer och grejer. Rör man sig över till PlayStation så är det mycket sånt. Minns ju nog. Och så är det Elena där va, i slutet. Tyrolia. Nej, Lacroja. Dynastar. Hela gänget. Ja, vi hoppar in. Översta... Level 36. Level 36. Just det, och vi har placerat Elena i täten här, ja. Just det, för att hon kunde magi, så att hon kan kanske ta sig fram genom någon barriär någonstans, någon magisk barriär. Och vi är på väg mot
Vi ska ta bort drak fake armor som vi har på oss. Då måste vi hitta han Master Hag, eller vad han nu heter. Elena verkar känna till den typen. Den figuren. Vi måste in i minen, in i gruvan. Men för att komma in i gruvan så måste vi först hitta en vägvisare. Och vägvisaren letar vi efter nu. Han finns tydligen i någon stad som jag inte minns namnet på. Har vi items? Potions, potions, high potions. Vi har rensat staden, det gjorde vi igår. Vi går ut. Och då hamnar vi... Då hamnar vi här uppe, längst upp i nordost. Nordostliga breddgrader. Vi ska förmodligen in till staden i mitten. För det är den enda staden vi inte har varit i, förutom mitten då. Upp i mitten. Så får vi se om de sen i sin tur pekar oss upp mot den här vattenfyllda hörnet här. Men nu rör vi oss mitten längst upp på skärmen. Och gruvan har vi ju förmodligen sydväst om där vart vi är nu. Och saker och ting börjar falla på plats här. Fint med lite onsdag, mitt i veckan, mer än halva veckan är avklarad. Imorgon är det torsdag redan. Och här har vi, det här är ju en mytologisk varelse. Det är en orm, någonting med horn och ett lejon, eller? Det här är en, vad heter den? Det här kan vara en, tre huvuden. En Kerberos, nej. Nej, Chimera. Just det, Chimera. Nästan. Inte Kerberos. Chimera. Så ska vi se. Hur starka är de här då? Ingen aning. Får ni vad de gör? De med fyra slag. Tre slag. Nej, tre slag. Då kanske vi lika gärna kan låsa här. Ja, det är fina fiender i det här spelet. Hellfire. Den är svettig. Det såg ut som att vi fick en tusenlapp i pengar där. Kör hajdryckerna. De är till för att användas. Så. Vad heter den här nu? Just det, Fittini. Ta hand av Fittini. Ska vi se om den här vägvisaren gömmer sig här någonstans. Tjena, Terrorlore. Western Dancing, okej. Okay.
for now we need to liberate the kingdom, so let's get moving. Bra idé. Just det, Escher letar vi efter. You don't happen to know Escher, do you? Nope. Hej. Hon vet inte vem Escher är. Här hade förresten varit ett bra ställe att lägga loot på. Nej. In bakom huset. It seems the king and queen are no more. Queen Minerva. Shut the F. Köper på oss dricker igen. Revive Safoden Ally. Vi köper några sådana igen. Två stycken. Den behöver vi inte. Ja, där prästaren säger hur många fighter vi har gjort. Minervas party har fått 584 battles har vi gjort i det här spelet hittills. 584 fighter. Castle is under siege and the army can't seem to do a damn thing about it. Guardian, Mithril sword, Dark sword, Great sword. Vi har Excalibur också. Vi har en sån. Agility går ner. Nej. Antimagstaven. Great sword. Den är inte så great. Nej. Så ingenting då. Det känns som att vi har samlat på oss ganska bra utrustning redan. Rustningar kan vi ju inte uppgradera ännu. Förrän vi har tagit av oss våra cursed rustningar. Bong. Mithril Mail Plus. Hur bra är den? Ah! Ja, just det.
Vi kan inte ha på oss de här. Just det. Det var just rustningarna vi inte kan fixa. Magic Ring. Magic Defense söker den. Men då tappar man på annat. Nej. Triple Sailor är vadå? Nja, inget där. Repel och Master Shield. Master Shield. Agility går ner. Det är ofta det att agility går ner. Ingenting där. Tjena, det här startar man igen. Inga rustningar. Har vi något spännande här borta? Det här huset innan var vi, va? Just det. Ja, vi har tagit oss fram till... vi letar efter han, Escher. Escher i Fittini. Så vi är i staden Fittini nu. Please defeat the Dinastar. Inget nytt. Det är fint med lite onsdag. Så mer än halva veckan avklarad. Mer än halva. Hur mån är det? Retro Gaming Gauntlet torsdag redan. Perfect the Dark. Superintressant att testa. Ja, hon har hört om Escher. Fast, vad är det? I think it's the name of the weapon shop owner. Ja. Är det han som är Escher? Jag gillar, jag tror jag sagt innan, jag gillar att den autogenererade länken där till Retro Game Gauntlet slutar på hat. Och hat. Cave southeast of town has led to the mine. Mm. Det är en liten earthquake som damaged the mine. Many support structures inside the tunnel became unstable. Mm. Så vi måste hitta Escher för att... som kan guida oss genom grottan. Men då kollar vi vapennissen här någonstans. Vi pratade med honom förut. Men nu kanske vi får någon mer info. Are you Escher? Why yes I am. Här har vi en. Find a person who is already exploring its depths. You really want me to take you deep inside that mine? Mm-hmm. Jag har heller aldrig lämnat blod. Jag kan tänka mig att man kanske är lite trött efteråt, eller? Se om Escher hjälper oss här.
When the ships are down, you won't put your ass on the line, okay? The final battle is looming. Övertalat Escher. Ja, Escher joined the party. Nej. Nej. Ska han berätta hela skiten igen? Ja, vi trycker på vi. RPG-spel borde ha en... Har man redan sett en konversation så borde man kunna trycka på en knapp för att få bort låren igen. Få bort texten igen. Eller en avbryt-knapp. Nu höll jag på att trycka igen. Tur. Nu är jag med. Escher är med. Då borde vi kunna gå till grottan. Då är det grottdags, tror jag. Vi kan ju savea. Jag var och fixat i ordning en liten bordsskrivare också. Som jag använde. Den ska vi använda för våra retro game, eller för vårt diorama skapande. En väldigt enkel skrivare, men bara den matar ut någonting så är det så funkar det. Saver. Eller vi kan lägga på den nedersta. Jag tror eventuellt har jag hittat vårt första motiv som vi ska göra ett diorama av. Jag vet inte om den här funkar, den här länken, ska vi se. Funkar det om man bara delar den? Eller måste man... Kan man dela en bildlänk från Discord? Det känns som att man måste logga in i Discord för att det ska funka, va? Hur som helst, det är från Wonderboy in Monsterland. När man startar Wonderboy in Monsterland på Sega Master System, första bildskärmen där. Den är ganska fin och stilren. Den tror jag vi kan göra. Den kan vara ganska avkopplande att göra. Det är inte så mycket tankeverksamhet som behövs för att göra den. Tjena! Tjena, Bada! Tjena! Vi kan... Ska vi testa? Jo, där kom länken kanske. Ska se om det funkar. Ja, där är länken. Funkar den länken för er? Den som Hivan postade. Den, fast lite modifierad. Man ska snygga till dörren, för dörren ser ut så där när man har öppnat den. Så vi ska göra en hel dörr på den. Och han kanske inte ska stå längst upp. Jo, han ska nog stå på hustaket, men han kanske ska stå med svärdet ute eller någonting istället. Myntet behöver inte vara med längst upp ovanför honom heller. Men i övrigt tror jag det blir stilrent med en sån. Med ett sånt motiv.
kan man göra lite olika lager också. Blåa bakgrundslagret, molnen, träden, huset kan vara lite tjockare. Och berget och golvet. Och golvet kan man dessutom göra grönt platt, så att säga. Att han står på grön platta. Röda svävande blocket som åker upp och ner kan man göra så att det står ut lite grann. Skylten. Och trädet lite i 3D. Det kan bli fint. Det kan bli snyggt. Och ormen där uppe till höger också som lurar. Men nu drar vi oss till grottan. Då måste vi österut, va? Vi kan teleportera oss, tror jag. Vi varpar. Surlott var det, va? Surloten. Orja är ju för tusan i förra kartan. Det är lite märkligt. Ja, surlot tar vi i alla fall. Surloten. Så rör vi oss in här. Det är vad som händer. Nu är ju han med oss, Escher. Är du upp eller ner? Neråt. Ford simulator. Det. Simulatorn på dos. Jag var lite nyfiken på hur den ser ut. Terminator Future Shock. Det låter lite halvbekant. Bestet, Gandharva och Tiamat. Tiamat, den är ny. Vi kör Tiamaten först. Freaking funky fastballs känner jag inte till. Fina träffar. Fantastic fossils känner jag inte heller till. Blockout låter bekant. Blockout. Ja, det kan det vara. Det är FPS, va? Terminator Future Shock. Jag har nog spelat det någon gång i tiden. För väldigt länge sedan. Testat kanske. Future Shock. Miss. Five potion. Terminator. Jag vet inte om det finns några bra Terminator-spel. Vi provar hitåt. Förmodligen fel väg. Vi testar. Runt. Här kommer vi in i alla fall. Ner hit. Nej, höger kanske. Terminator 2, The Arcade Game. Är det skjutspelet? Just det, Usus. Det fanns som, vad är det, det som finns som någon form av arkadspel? Just det, två Uzi.
Det är väl arkad. Det fanns något annat sånt jäkligt roligt skjutspel som inte jag minns namnet på. Man sköt, vad sköt man? Jag vet inte om det var Alien. Det var något Alien-liknande i alla fall. Som jag minns att jag har spelat på någon Danmarks färja eller någonting. Eller någon färja. Ja, Area 51 kan det vara. Måste jag googla. Som var jäkligt, jäkligt tufft. Jag minns att jag spelade flera gånger när vi åkte färja hit och dit. Jag var mindre. Då var man alltid superglad när man hittade det, när det spelet fanns. Ska vi se. Är det den? Area 51. Gröna monster och grejer. Jag vill se en screenshot på det. Är det den? Jo, det kan vara den. Jag är inte helt hundra. Det kan vara... Jo, det kan vara Area 51. Eventuellt. Kanske. Det måste vara Area 51. Bedeln och Dark Elf. Jag tror det var förmodligen på en Danmarksfärja. Eller när jag var mindre så åkte vi en del fram och tillbaka över till Estland också. På grund av att min avlägsna, inte så avlägsna släkt är därifrån egentligen. Eller egentligen, de är därifrån. Så färja eller fartyg över till Estland, då hann man spela mycket spel på vägen där. Fina arkadspel och grejer. Jag insåg att jag har inte åkt båt, alltså varken Danmarksfärja eller åt andra hållet på väldigt lång tid. Finns det ens spelautomater kvar på båtarna? Det måste det finnas. Fast nyare varianter kanske. Finns det ens? Nu blir jag nyfiken. Förmodligen inga gamla fina, utan nya och tråkiga. Här var det en jäkla massa gitarrspelare. Sega Rally kanske. Så slår vi bort den sista. Tusen spänn.
Många tuffa shoot-em-ups också som man körde på arkad. Abandon mine. Okay, from underneath here we should be able to cross over to the other side. Menar de över till vattengrejen där borta? Please hit the exact spots I tell you, okay? Ja, han bara styr automatiskt här. Där sitter någon gubbe. Där är trappan ner. Vad händer med trappa upp? Då kommer vi till gubbe. Och låda. Super potion. Vad säger gubben då? Okej, han drog. My name is Hagan. Hagan. I have been waiting for you. Det är Erlands kompis här, va? Master Hag. We came because my retainer, Erland, said you might help us. I know you need someone to remove that fake dragon armor you're wearing. Elan has been sending me status reports. Vad håller hon på med egentligen? Why on earth would she send information to a mere hermit? Simple, Elan is my pupil, okay. Required a certain mineral before proceeding, okay? I have already located the ore I need to grow. I need and ground some of it into a powder form. All I need to do now is sprinkle it over the armor and chant. May the happy be joyous. May the wealthy be blessed. May the noble be marvelous. Holy Ayasatyagraha Ahimsa. Säger här om att Elan är hans pupil. Kul spel där. Gissen, Patchy Slott, Is, Hoho, Classic. Förlåt, Patchy, då är det någon Pachinko-maskin eller något. Gissen. Is, Hoho. Okej.
Okej, så han dispatchade Elan för att bli en av våra bodyguards. And let me add that Elan and Dynastar are both my pupils. I raised Dynastar as her foster father. Vad är det här för skum typ? Explain. Well, you see, I do bear responsibility for some of this mess, but you have it all wrong, okay? Let me start at the beginning. It all started 17 years ago, with the birth of a baby. King Whistler, the 12th queen, bore him a daughter. Then came the whispers. A rumor began circulating immediately that the queen actually had twin girls. Okay. Secretly, I conducted my own investigation. I found out that the queen actually did give birth to twin girls. I didn't want to see either child harmed. Jag monitorerade slottet. Followed him to the river. Okej, så han räddade Dynastar. Dynastar is your sister. Just det, den här gubben såg vi ju i början av introt nu, minns jag. Dynastar pratade med honom i introt. Eller inte introt, men ja, början av spelet. Hon är våran äldre syster och är den rätta arvingen till tronen. So you created this monster and now you can't contain her. You must stop Dynastar from destroying our kingdom. Someone with a possible ulterior motive. That someone was the palace soothsayer.
somehow Dinosaur became the odd child out and wound up in the Whistler River. Okej, så vi ska hitta den där Soothsayern. Vad är Soothsayer för något? Vad betyder det? Soothsayer. Siare. Ja, just det. Logiskt. Siare, siarska. Vi får se om vi får fightas mot Dinastar då. My Hero. Vet jag inte om jag... Jag tror inte jag känner till det spelet. Han sa att man, för att ta sig igenom barriären in till slottet, så behöver man en amulett eller någonting. Och så sa Minerva: jag vet det, för det har vi provat, men vi har inte provat det. Vi gick aldrig till slottet, vi har bara hört att andra har sagt att det finns en barriär där. Vi har aldrig varit där. Amulett. Tre dragonmail. Dragon. Nu kan vi byta ut våran fake armor äntligen. Då kommer hela vårat gäng få mycket bättre stats. 57 till 70, defense 68 till 106. Vi kör. Just Elan kanske inte ska ha den i play. Ja, vi får se. Blue Morris. Då får den. Då ska... Min Erva ska nog också få en sån. Dragon. Det var lite tuff. Sen har vi de andra här också. Fake D armor. Vad ska du ha istället? Mizumo. Och istället, jag vet inte vilken som är bäst nu. 112 styrka, 112 till 609. Agility 102, 101. Det måste ju vara den här. Vi kör S-Shionsam. Kroja. 81, 81, 83, 65. Här får vi bli den här. På Chongsam plus. Tua.
har ju sin Sleeping Bear, ska vi se, 56, 94, 116, 125. 59, 99. 1, 2, 3, 1, 4, 6. Nymfen är ju bäst, va? Ja, nymfen. Sen har vi Olin. Och nog 104, 85, 95, 104. 104, 83. Ja, det får bli den. Långsam plus. Här har vi Fake D. Du ska få en... Här har vi redan Dragon. Åh, du har ingen accessorie. Varför har du inte det? Det är många som inte har accessories. Då måste vi ju köpa. Men det är bra. Då vet vi att vi ska köpa det. Så. Nu jäklar blir vi starka. Se, vågar man prata med honom igen nu? Please open her eyes to the unjustified casualties she's inflicting on human life. Det är bra. Teleportera oss till vilken stad? Mittersta, översta högra. Vi varpar oss till Bitini. Måste vi titta en gång till i rustningsaffären här. Varför är det så här? Varför låter det så här konstigt? De har bommat igen. Någonting skumt där på gång. Likadant borta i den här. Vi springer dit. Kan bli fight på vägen. Men... här var det ju något som vanligt. Här var det fullt med folk. Gömmer de sig? I am one of the Pitini citizens who fled here after the attack. Okej, så de har attackerat Pitini. I skedaddled on out of there, just as fast as my two legs would carry me. Technica of mirrors. Vad menar de? Okej, så nu menar de att vi ska gå till
Fittini. Vi åkte till Fittini först, men antagligen måste vi gå hit och göra en sån trigger först. Vi ska tillbaka till Fittini. Jag ska bara se om det går att köpa några rustningar först. Gaminator 4. Okej, slottmaskin. Tyrolia har lämnat ett meddelande. She said she was captured but created a diversion and managed to escape. Var är hon? Watch out for an impostor. Technica of Mirrors har antagit hennes form, hennes skepnad. Nu kommer de säga att för att ta reda på vem som är den riktiga Eurolia, så ska vi ta fram spriten. Hennes favoritsprit och bjuda på, så vet man vem som är den riktiga. Why don't we buy some of the goods or souvenirs she wanted? She gave us money to buy some items she wanted. If we have some of them with us, maybe we can test her. Vi har redan spriten, tror jag. Det kanske finns mer. Jag tror det går att skriva Bertini också. Det blir samma ljud. Som Utini. Fittini ska man kunna ta också. Kolla där. Tyrolias favorite drink, den har vi. Nya sådana. Det räcker med en sån drink, tror jag. Svärd. Så här, då har vi kollat. Att vi kan se vad de här säger. Se om han säger något. Det här har vi sett. Han pratar om den där gruvan som vi redan har varit i. Men här, nu blir det intressant. Har vi rustningar att köpa? Vad säger han först? Whatever will become of this country. Men den här borde funka. Samma, det är ett annat kommando för samma ljud bara. Armor. Test. Men de hade inte så mycket här, men Mithril, är den bra? Det här? Ah, agility går ner lite. Det är lite tråkigt. Nej, ingenting där.
Och de här är jag tveksam till. Nej, de här är inget av dem. En Bertini, det kanske är en namn på en ny drink. Frågan är vad som skulle kunna vara i den. Eller kanske redan finns. Googlar man Bertini så får man säkert fram något. Ah, det här har vi sett redan. RPG-spel behöver en knapp för att ta bort en konversation som man redan har läst. Okej, bästa Black. Nu är vi inne. Of Mirrors. Han har sett Tyrolia. Ja, nu drar vi dit. Nu sticker vi till Bitini. Vi springer igen. Kommer ju alla våra karaktärer göra mer skada. När vi har fått av oss den fake-rustningen. Så, gömmer de sig här någonstans, tro? Kyrkan. Eller så är det inte. Vi kanske ska in till... Jo, här är uppe. Den var stängd förut. Ner i källaren. Status, settings, bet, formation. Elan och blue. Tänker om vi ska fightas, vad vill vi ha för lag då? Elan... och Minerva. Kan Elan
Hela, det kan hon. Elan kan hela. Bara en dock. Jo, när vi väl hittar Tyrolia igen, då ska ju hon in i laget. Vad sägs om att göra så här? Tuva är ju en helare. Ska hon ta Elans plats kanske? Minerva kan ju få vara ledare. Tuva är med där som en liten helare. Hon är dessutom väldigt kort. Oh princess, you came to save me. Tyrolia. Samma. Okej. Kan man använda den här drinken nu? Tihi, looky here ladies. Got something for ya. Can't replicate Tyrolias love of alcoholic beverages. Hon gillar drycken där. Det här förutsåg vi i alla fall när vi såg den där itemen. Då är den andra Technique of Mirrors. Och mycket riktigt kommer vi in i en fight. Då kör vi översta laget som vi precis byggde. Vi har en save utanför. Tuva. Ska bara se vad hon har för något henne. Hon har ju Heal Goddess. Plus plus. En Heal plus också. Tjugo kostar den. Men vi behöver inte inleda med en sån. Vi kan börja med att bara slå. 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 17. Ah, det är lugnt ju. Den gör ingen skada på oss. Sacred Sword. Den gjorde lite mer. Jag anfaller igen. Den är lugn. Så hon anfaller med en massa olika element. Fire. Yep. Nu ska vi hela.
Så nu kör vi faktiskt en... Slashen, den är ingen fara. 20, vi får in 40 skada. Nej, stopp. Det är nästan 20 där också. 60, 50, 60. Krit på 30. Den var lite halvsvettig där. Kör en sån. Får anfalla med en stream. Göra så här. Vi kör en high potion på Blue Morris. Tua tåler den, så då går vi på full attack. Nu kör vi helning igen. En krit på 30 är fin. En sjua, det är lugnt. Anfall, anfall, anfall. Red sword. Den tar mycket på tua alltså. Liten helning. Så till slut kommer vi behöva gå över på potions istället. Vi fortsätter med det där. Hon kanske är sugen på att anfalla den som vi precis har helat. Helar upp.
det kommer Water Sword. Men den är lugn. Gör återigen en liten potion. Potion till Minerva. Freeze. Yep. Klarar sig, va? Där kom svettattacken. Känns ju stabilt. You have become so powerful that I consider you to be a suitable opponent for... Yes, that's right. You are finally fit to challenge Mistress Dynastar. Currently, my mistress is underneath Whistler Castle. Face Mistress Dynastar and bow before her greatness. Om vi vill så kan vi göra så här nu. Settings, formation. Tua gjorde ett ganska bra jobb där som helare i och för sig. Jag tänkte om man ska plocka in Tyrolia i laget där igen nu. Samtidigt körde vi mycket potions. Jag tänkte så här, Tyrolia.
Tua ska vara med där som gamla vanliga laget. Och Lakoya, Misuno och Elan. Sen är ju Tyrolia lägre level. Och behöver förmodligen lite tuffa items. Jag har en Excalibur. 93, 85, 64, 55. Vilket är det starkaste svärdet? Excalibur 93, Gaia 105. Rustning. Mithril. 105, 103, 52, 61. Vi kör den trots att hon blir långsam. Dragon Shield. Ingenting där. Och hon har helningsringen. Helingsring. Vi går väl ut härifrån då. Vi ska inte dit ännu. Till mitten. Jag vill köpa lite grejer först. Så, rekord. Igen. Se om det fanns någonting här. Hur som var. Nej, stopp. Var är vapen? Här är rustning. Darksword. 105, 103, 60, 60. Ja, högre, mycket högre agility på den. 57. 82, 103. 105, 103. Mithril. Lite sugen på en Darksword. Jag menar, det är bara 10 000. Vi kör. Varför inte? Så vi är sugen på en sak till. Vapa till Sheridan. Det var första staden här, va? Här nere. Hade de items här? Apropå dioraman, jag tror Ogre Battle skulle man också kunna göra ett tufft diorama i. Om ni tänker er fighting-scenen i Ogre Battle. Om ni tänker er hur den ser ut. Den är ju ett spelbräde som man ser lite i snedvinkel. Men den är ju en rektangelformat bräde liksom. Och så står det några gubbar på ena sidan och gubbar på andra sidan. Det brädet skulle man kunna bygga i en Super Nintendo skyddsbox
i den storleken, fast den ligger ner då. Istället för ett diorama som står upp så har man den liggande. Skulle kunna gå att göra, tror jag. Fast då får man göra det, det är ju isometriskt, men man får göra det, man får lägga in det isometriska i ett oisometriskt format på något sätt, så att det blir, ser isometriskt ut fast det är inte isometriskt. Det blir, undrar hur det blir. Det går säkert att göra. Kanske ser tufft ut. Simpson Hit and Run. Ja, det kanske man kan göra. Har vi någon tuff ring här? Är det ett vapen? Legacy of Kain, kanske. Det var Excalibur i magstaven. Dark Sword har vi nu. Inget där. Rustningsaffären. Rustning. Här har vi upptäckt. Hur bra är Master Shield? Agility. Nej, du tappar. Du tappar. Repellkilden. Nej. Men den här kan vi köpa. Jag menar, vi har sådana som inte har ringar alls. Då kan de få lite protect. Vi köper. Vi köper i alla fall en. Två. Sparar vi lite pengar. Oj. Fel. Där. Protect ring. Akroja. Protect ring. Som inte har någonting då. Erlan och Mizuno. Men de kanske vi ändå inte behöver. Ska vi göra. Ett dioramaspel. Ja, tänk ett spel. Alltså, då tänker jag, då ser jag en bild framför mig. En sån här leranimerad. Jag tänker, är det ett leranimerat spel? Fast istället för att det är leranimerat så är det gjort som ett diorama. Att det ser ut som att man har skurit ut varje gubbe och... Man är den där gubben i ett diorama-fönster som springer runt. Tar man sig ut ur det så kommer man in i nästa diorama. Comic Zone lite grann, ja, just det. Diorama. Ja, det är nog, ja, det kanske funkat. Det kanske inte någon har gjort heller någon gång. Diorama-spel. Vi ska köpa på oss potions också. Man kanske gör det som någon slags lite pusselaktigt spel eller något. Alltså att varje diorama är någon slags pussel, plattformar och grejer. Någon slags pussel man ska klara. Inte gjort av med så många high potions. Bra. Då är vi väl ganska redo här. Ut igen. Jag vet en sak till bara. Vi måste ta en flygtur.
återigen till Surlott, tror jag. Jag tänkte potionsaffären här någonstans, var är den? Var gömmer ni era potions? Den tänkte jag. Lika bra att fylla på det här förrådet också. Ja, nu drar vi. Det var inte så många, men då har vi några. Kan ju promenera härifrån. Jo, men det gör vi. Det spelar ingen roll. Vi kan tälta utanför det sen. Springer. Är det rätt gubbar här förresten? Tack. Ja, okej. Okay. Starka de här. Jönssonliga. Jag är fortfarande jag är väldigt nyfiken på att kolla på danska original Jönssonligan. Jag skulle vilja se dem. Men problemet är att de verkar inte finnas textade. Det verkar inte som att danskarna har släppt dem där med text. Alltså med någon slags internationell text. Engelska hade varit fint, men det verkar inte existera. Däremot finns norska Jönssonligan. Den finns tydligen jättefint textad, på svenska till och med. Jag fattar inte varför inte danskarna har släppt Olsengang på någon form av textning. Jag tror de heter så, Olsengang. Jag tror att det är de tre länderna som har gjort den Jönssonligan. Danmark har gjort den, norrmännen har gjort den och så har vi svenskar gjort den Jönssonligan. Oklart om det finns någon mer. Finland tror jag inte gjorde någon egen. Vi har någon form av poison. Eller vad har vi egentligen? Nej, det var barriären som vi gick igenom, tror jag. Kan vi ta oss in? Capital City of Whistler. Thank you.
just det, Rocky Johansson Lejon här. Han var med i en film, va? Då var det flera. Storingången. Ja, kistor. Tent. Sleeping bag. Jaha, han var med i Dynavitari dök upp. Blanket. Yes, vi droppar den. Vilt med items. We have finally made it to the castle. Dinastar, my sister. You must engage her in battle and defeat her. I will do it. I will defeat Dinastar. Se. Det kan gå ut. Tar vi oss in. Vad stöter vi på för fiender här? Hells Angel. Hells Angels. Två stycken Hells Angels. Kan vi smiska dem? Den slösar vi. Den behövde vi inte där. Skitsamma. Okej. Kommer man in där då? Från vänster. Vi kollar höger. Inte där. Scoutar runt lite där. Tomt här. Samurai Master och en Ushas. Usha ser på något. Ushas är gryningens gudinna i indisk mytologi. Dotter till Dyasus, eller Dyasus, Dyas, Dyaus. Gryningens, eller morgonrodnadens gudinna. Thank you.
ser lite... Ja, vi går ner. Jag vill ha kistorna här. Det är säkert något tufft. Sen ska vi över till vänstersidan och sen uppåt förmodligen. Nej, det räckte inte. Olin behöver helas i alla fall. Jag frågar om vi har för mycket items nu. Bloody sword. Steel sword. Vad är en bloody sword? Steel sword är 101, 124, 90, 75. Inte jättebra. Bloody sword. 106, 125, 95, 84. Lite svagare men snabbare svärd. Mm. Är det någonting till... till dig kanske? Dåliga. Väldigt svårt. Lite svagare. Som lite snabbare. Vi provar den. Prova väldigt svårt. Det är väl Tyrolia som levlar. Hon är ju lite efter med sina levlar. Potions. Heavenly Rod. Det låter som någonting för dig kanske. En himmelsk pinne. Castless only, det är hennes. This powerful stone rod is easy to yield. Okay. Starkare. MD går ner lite. Du får den. Den är starkare och mer agility. Eller mer defense. Heavenly Rod. Vi kollar här också. Vi ska scouta igenom detta. Vad är detta? Där har han tagit. Tjena, Green Reason.
De här kan inte slås hårt. Alla får slå. Du har i och för sig Heavenly Rod nu, det är bra. 16. 104. En till, en stark nu. Ja, vi får bort dem med en runda i alla fall. Ja, det har gått väldigt bra idag. Vi har tagit oss till... Vi hittade Escher. Guiden som skulle hjälpa oss in till... In i gruvan. Och vi hittade gruvan. Och fick bort våran cursed dragon, eller fake dragon armor. Så nu har alla tuffare armor på sig och är mycket starkare. Vi fick dessutom amuletter som gjorde att vi kunde ta oss in i mittersta stora slottet nu. Och nu är vi inne i storslottet. Vi räddade Tyrolia. Så Tyrolia är med oss igen. Vi har fullt lag. Och vi besegrade Technica of Mirrors. Så förmodligen är det bara den sista Dynastar kvar nu. Så vi är på väg mot Dynastar. Nej, inte en goddess tier. Ja, hur går det där egentligen? Har de räknat något mer? Har de några prognoser? Vem leder? Är det jämnt? Gå in här. Det kan man. Men är det här någonting? Okej, det är ingenting nu. Vi går vänster också. Vi ser vad det står. Har de räknat? Oj, en ensam. En ensam Hells Angel. Kolla om det stod någon rubrik, om de har räknat eller om det finns några tendenser, men det verkar inte vara det. Ganska stark attack. Vi får bort den. Nu är risken. Blue kan dö om hon får två missattacker på sig. Så jag gör en taktisk defend här. Så. Anfaller. Blue gör en taktisk defend. Robert Wells Angels rullar in på ett piano och anfaller. Rullar in på ett brinnande piano, eller med ett brinnande piano. Det var något. Ja, det har jag nog inte. Det kanske undrar om det finns i något RPG. En pianospelande boss.
hus, kanske. Han kan ju spela olika toner och så skjuts det iväg olika magier. Beroende på vad han spelar för något, kanske. Här kan vi ju förmodligen gå in, va? Men jag vill lota lite kistor och grejer här först. Så nu tar vi en promenad runt här. Det blir starkare. Tyrolian får levla lite också, så att det är bra. Det skulle man kunna ha till exempel, att det spelas någon speciell, att musiken låter på något speciellt sätt innan den anfaller. Eller man kan lista ut, man kan ana vad den ska göra för typ av attack. Jag vill upp. Kommer vi inte in här? Husan. Tar man det rummet? Det fanns inte uppe till vänster. Ja, det finns det. Dit, den tar vi först. Johan har vi där. Jag ser det ingen fin sport idag eller något, va? Ingen ishockey eller fotboll eller något. Okay. Då har vi den. Nej, ser dåligt ut med det. Energy nut. Drop this item. Nej. Vad ska vi droppa istället? Det här behövs inte längre. Escaper liksom. Vi använder magier nu. De var bra då när vi inte hade magier. Så. Energinöten. Är det Tyrolia? 179 har hon. Jag vet inte, man kanske ska boosta henne lite nu. Ge henne en liten, vi gör det. Ge henne en liten push. Ja, det är väl lite. Är det något landslagsuppehåll kanske i Sokin? Det är väl någon sån här liten turnering som de ska iväg och spela på kanske. Den som Sverige, Ryssland, Finland. Sverige, Ryssland, Finland. Brukar spela. Är det något mer land? De tre i alla fall.
Hur tar jag den? Ja, vi ska ändå åt det hållet sen, så vi får undersöka kistan där borta sen. Jag har också ganska dålig koll på de där mindre turneringarna. Det verkar ju inte direkt som att de kommer att öppna upp för att liksom släppa in publik på ishockey- och fotbollsmatcher. Det var väl på väg att det skulle utökas till 300 personer, som ju knappt är någonting ändå. Så blev det en massa lokala restriktioner istället. Pushas, var vi där igen? Ta bort den först. Ja, det är inte långt kvar till... Det är inte långt kvar till jul nu om man börjar tänka. För jag menar, det här kommer ju... Julen kommer ju också bli annorlunda. Med alla de här restriktionerna. Och när det väl är framme vid jul, ja då har det ju snart hållit på ett år detta. Det slog coronan, covid, kom väl igång rejält i mars var det va? I år. Något sånt. Februari-mars efter sportloven där. Så det har snart hållit på i ett år. Man vet ju inte, det börjar ju nästan, det känns ju också som att det kommer att hålla... Det kommer väl att hålla på tills man har hittat ett vaccin. Det känns ju inte som att det här kommer själv dö liksom. Det är väl det där vaccinet det hänger på. Vad är det här? Stormbutte? Stormbutt? Det kanske är något gammalt namn på ett vapen eller något. Eller vad är det? Ska vi se. Stormbutte. Vad är det när man googlar stormbutte? Får man upp. Bildgooglar stormbutte och ser vad som händer. Vad är en butte för något? Butte, landform. An isolated hill with steep. Ett sån här prärie. Tänker er en vilda västern. Prärie, öken och sen stenklippa, orange stenklippa. Tydligen en butte. Men
men vad är en butte i detta spelet? Är det ett vapen? Det är en piska. En piska. Stormbutte. Lacroyas specialpiska. Det ser bra ut. Den här buttpiskan. 119 styrka. Den ökar agility. Den ökar magic defense. En fantastiskt bra piska. Nej. Okej. Okay. Ja, vi får slänga något. Slänga något. Vi slänger en... Ice sword slänger. Rör vi oss neråt. Ja, vi har snart skannat av hela stället. Jag tror, ska se, klockan är 7. Vi skannar av det här stället så att vi är klara med det. Då kan man under nästa RPG-stream börja, det blir på fredag då. Kan man börja röra sig norrut. I nästa rum. För imorgon är det ju torsdag. Torsdag redan. Och vi ska köra Retro Game Gauntlet. Och spelet Perfect Dark på Nintendo 64. Det ska bli superintressant. Jag tror att det är lite grann samma upplägg som GoldenEye. Att det är lite olika uppdrag du ska göra. Att du kan välja olika svårighetsgrader, precis som i GoldenEye. Olika agentnivåer liksom. Det ska bli kul, för GoldenEye spelade vi ju. Och det kände jag ändå igen, där visste jag ju ganska mycket när man väl såg det. Man kände igen mycket av spelet. Men Perfect Dark är... Jag vet inte vad det är riktigt. Jag har spelat det lite grann, men... Det var väldigt länge sedan. Jag tror ändå att det ska vara ganska bra. Jag tror ändå att det kan ha åldrats ganska bra, det spelet. Vi får se. Och den här är ändå jäkligt fint. Det är det faktiskt. Nyfiken på det. Det är samma spelmotor som i GoldenEye. Perfect Dark blir det förmodligen. Ja, det kommer bli Perfect Dark i imorgon. Och även på lördag. Får vi se hur långt det är. Vi får Gaddes drinkar här nu. De ger oss fin loot. Tar vi oss dit. Ja, det är här borta. Escaper. Den behöver vi inte. Droppa den. Den tar bara plats.
Hur droppar jag den här? Ja, det gör jag där. Så. Får inte använda den. Så. Ja. Oh, kolla in det här. High potion. Vent. Icarus. Nej, det är bara en sån här tok. Varpa. De behöver vi inte heller. De behöver vi inte. Så får vi en till Icarus. Elixir. Den ger mig inte massa skit. Defensnutten är fin. Okej. Droppa vad? Nej, inte droppa den. Droppa Icarus-vingen. Yes. Defensnutt. Så. Använd defensnutt. Mizuno. Tyrolia. Escaper. Dump. Så. S50. Defensnutt igen. Potion. Okay. Lägger den igen på Tyrolia där. Trappa neråt. Där är den trappa neråt. Kanske en utgång sen. Level ups. Så. Jag vill dra med höger. Det fanns ett rum norrut också som innehöll mycket. Som inte kom in i riktigt. Känns ändå jäkligt bra nu när vi är 35 timmar in i spelet. Det är ändå ett ganska avkopplande spel här. Man tar sig framåt, man gör lite uppdrag, tar sig framåt. Det är inget supermärkvärdigt spel. Ändå fullt spelbart och trevligt. Det verkar ju vara standardlängd på det här RPG:et också. De är uppe i 35 nu. Kanske varvar detta på fredag. Det är inte omöjligt alls. Vi måste kolla. Är det någonting där? Nej. Man kommer inte längre höger där, va? Det känns alltid jäkligt kul när man är hyfsat nära ett sånt här, nära att ha klarat ett sånt här obskyrt jäkla RPG-spel också. För det kan ju inte finnas jättemånga som faktiskt har spelat igenom detta.
Vi kan gå höger. Jag går höger. Sätts mina arvar. Slumpades fram där. Var det någon som valde det? Det var det kanske. Jag minns inte. Det var kanske någon som valde det. Bland fem framslumpade. Potion. Och hade det inte valt så hade det ju ändå plockats in på RPG-listan. När vi såg vad det var för något. RGG hjälper oss att hitta fina obskyra grejer i spelvärlden. Jag vill... Nu får vi en jäkla massa fighter där bara för det. Så var det kanske. Vi startade Bugs... Ja. Just det, så var det nog. Bugs Bunny valdes där. Så det är tack vare Bugs Bunny då kan man säga. Om vi spelar detta. Då Morris. Min nerva och blod ska helas. Vi pratade lite om att jag skulle läsa in, att eventuellt läsa in den här RPG-reselåten som dikt. Jag ska kanske göra det. Jag fick en liten idé i samband med det. Man skulle kunna göra en... Tänk er innan julafton. Arne Weisse sitter och tänder ett ljus. Läser någon fin dikt. Man skulle kunna göra en variant av det, fast jag sitter och läser RPG-resedikten istället. Jag fick någon sån bild framför mig. Det kanske går att göra. Då har man lite tid. Kan man göra lagom till jul där. Jag får fixa någon. Jag får lägga upp, sätta upp greenscreenen bara bakom så jag har någon fin julstudio här bakom. Kameran lite mer så man ser ett bord och så kan det hända ett ljus där. Jag får googla hur den här julstudion ser ut eller kolla på YouTube och så får man replikera den. En sån här gammal studio. Där han sitter i någon fåtölj eller något. Är vi på rätt väg här nu då? Nej, vi springer bara fram och tillbaka. Eller skulle vi upp där? Kanske. Vi går upp. Nej. Lite mer åt höger. Snart framme. Det är ändå skönt att ha gjort det här, för då är vi klara här sen, så vi börjar på nytt rum nästa gång. Nej, det är mycket kistor som helst.
Ja, precis. Vi får konkurrera med Kalankas hjul får vi göra. Vi gång samma tid. Dra till oss alla de tittarna därifrån. Agir lite nytt, den är bra. Jag ger den till Tyrolia, hon behöver komma ikapp. Går vi upp här. Syringe, det är någon sån här något som vi aldrig använder. Increase strength when used in battle. Vi har 10 sådana, alla de ska vi använda på sista bossen när vi kommer dit. Kan man inte... Vad är det här för mystiskt? Skummis. Ja, vi rör oss lite höger här. Vi kommer ingenstans här va? Nu var det stängt där borta. Det är det va? Ja, det är det. Det kan ju vara en luring att man ska dra i kedjan där. Måste kolla. Det tar bara någon minut så är vi där. Kan vara, det är förmodligen ingenting. Det är förmodligen ingenting, men vi måste kolla. Ja, här kunde man gissa. Där uppe är den stora gången som vi ska till. Här nere är utgången. Nu ska jag bara röra mig ner, vänster, upp, lite höger och så där någonstans ska vi runda av. Det fanns ett stort kistrum där uppe, norrut, som vi inte har tagit. Så vi tar det också så är vi redo. Vi kan fly från några sådana fighter. Så upp här. Nej, inte här. Jäkla vägar. De här går snabbt. Så, då är vi här uppe.
ska vi ju ännu längre norrut, va? Det anade vi en kista till höger. Det är hur vi kommer till det rummet. Den är att alla fighterna som vi har tagit här ger oss ju mer experience, vi blir lite starkare. Kan hjälpa oss när vi når fram till bossen. Tyrolia som hade lite lägre level, hon kommer ikapp lite grann. Det var alltså inget. Det kanske inte går att ta sig in där, men vi ska nog upp hit då. Men den här blir väl bra att lämna till, eller vi tittar. Ja, men det är bra. Nu har vi gått in. Då kommer vi inte ut. Då... Här blir bra. Här stannar vi. Då lägger vi en ny save här. Record. Vi behåller den nedre som en liten backup. Kör den översta. Level 40. Bara dubbelkolla här. Så... Ja, 40. Tog oss från 34, 36 upp till 40 idag då. 39. Tyrolia, 37. Hon är nästan i kapp. 40, 39, 37. 39, 39, 39, 34. Lacroja är lite efter faktiskt. 35. Ja, hela det laget är lite efter. Vi har inte använt dem så mycket i bossfighter och så. Fencer level 22. Fencer level 32. Cleric level 24. Elf level 34. Mage elf är hon. Eller Mage Cleric 19, 13. Ja. Grymt. Här är kungasalen. Ja, väl ska vi ska inte gå fram och trigga något här nu. Nu hoppar vi hit. Så. Vi tankar in... vi skriver 2 timmar idag. Jag vill inte gå upp på en 2,5. Skriver 35. Så får vi se till att runda av på något sätt. 33, 34, 35. 2587. Så matade vi in det här. Jag tror att det var den 11:e streamen på spelet. Genomsnittslängden på ett RPG är 13,37 streamar. Så om vi varvar i nästa stream så är det en stream kortare än genomsnitt. Genomsnittslängden på ett spel är 38,09 timmar. Vi är nära genomsnitt där också. Uppdaterat och klart. Ja, vi kollade förut. Det var 585 fighter eller något sånt. Tror det var något sånt. Så vi kanske är uppe i 600 nu. Det borde vi vara. Okej. Vi nöjer oss där. Tack så mycket för ikväll. Mycket för ikväll. Nu är vi nära slutet på Princess Minerva, tror jag. Imorgon kör vi lite Retrogen Gauntlet då. Och börjar utforska Perfect Dark. Det ska bli superkul.
Så då fortsätter vi då. Ha en fortsatt god kväll. Så kör vi imorgon igen. Ha det fint.